Den här föreläsningen handlar om promille och ppm. Föreläsningens mål är att utveckla förståelse för innebörden av begreppen promille och ppm. Att kunna avgöra när det är rimligt att använda promille och ppm istället för procent. Samt att kunna använda promille och ppm som ett alternativ till procent vid beräkning. Vad är då promille? Tecknet för promille ser ni här uppe till höger. Och det är ju väldigt likt procenttecknet. Det är det eftersom procent och promille faktiskt i grund och botten är väldigt lika. Promille är, liksom procent, ett sätt att mäta andelar. Men där procent betyder för varje 100 betyder promille för varje 1000. Och man tänker alltså i tusendelar istället för i hundradelar. Man skulle kunna säga att skillnaden mellan procent och promille ungefär är densamma som skillnaden mellan centimeter och millimeter. Centimeter betyder ju hundradels meter. Det är faktiskt samma cent som vi stöter på i procent, alltså procent och centimeter. Millimeter betyder tusendels meter, samma milli som vi har i promille, alltså promille och millimeter. Man kan också omvandla från centimeter till millimeter. En centimeter är exakt samma sak som 10 millimeter. Om man till exempel mäter ett gem så kan du välja att ange svaret som antingen 2,3 cm eller om du vill det 23 mm. Båda anger samma längd. På samma sätt fungerar det med procent och promille. 1% är detsamma som 1/100. 1 promille är detsamma som 1 000. Precis som mellan centimeter och millimeter så kan vi omvandla. 1% är detsamma som 10 promille. Jämför gärna med att 1 cm är detsamma som 10 mm. Att räkna med promille är detsamma som att räkna med procent. Med den enda lilla skillnaden att man nu tänker i termer av för varje 1000 istället för varje 100. Vi tar ett exempel. Hur många promille utgör 1 krona av 200 kronor? Promille är ju, precis som procent, ett sätt att mäta andelar. Vi har alltså kvar vår formel. Andelen är lika med delen delat på det hela. I detta fallet är delen 1 krona och det hela 200 kronor. 1 delat på 200 blir 0,05. För att komma från decimalform till promille så måste man multiplicera med 1000. Eftersom promille ju betyder för varje 1000. 0,005 multiplicerat med 1000 ger oss svaret 5 promille. Man kan också beräkna promille utan räknare. Här visar jag samma formel igen och vi har kommit till biten 1 delat med 200. Om vi nu inte har tillgång till räknare så kan vi välja att förlänga nämnaren, 200 alltså, så att den blir 1000. För att nå det målet så måste vi förlänga med 5. Vi förlänger både täljare och nämnare med 5, vilket ger oss 5 tusendelar. Eftersom promille betyder per 1000 så är ju 5 tusendelar detsamma som 5 promille. Svaret blir alltså med båda uträkningarna att 1 krona utgör 5 promille av 200 kronor. Vi tar en fråga om den andra typen, den där vi känner till andelen av det hela och ska beräkna delen. Till exempel, hur mycket är 3 promille av 5000 kronor? Precis som när vi räknar med procent så måste vi göra om andelen till decimalform innan vi börjar räkna. 3 promille är ju samma som 3000 delar, vilket medför att vi måste flytta kommatecknet 3 steg nu. Istället för 2 som när man arbetar med procent. Alltså är 3 promille detsamma som 0,003.
Precis som tidigare så får vi delen genom att ta andelen multiplicerat med det hela. Ifall du är osäker på detta så kan du gå tillbaka till föreläsningen som heter Beräkningar då vi vet procentsatsen. Andelen är ju 0,003, det hela, det är 5000. 0,003 multiplicerat med 5000 blir 15 och alltså är 3 promille av 5000 kronor 15 kronor. När använder man då promille? Det används inte lika ofta som procent, men man stöter ändå på det ibland. Det vanligaste är nog de här. När man pratar om alkoholhalt i blodet. Till exempel så är gränsen för rattfylleri i Sverige en koncentration av 0,2 promille alkohol i blodet. Gränsen för grovt rattfylleri går vid 1 promille. Även koncentrationen av salthalt i vatten mäts i promille. Samt födelsetal och dödstal i till exempel ett land. En helt generell regel finns inte för när man använder promille istället för procent. Men man kan väl säga att man hellre anger något i promille än i delar av en procent. Så i tillfällen när man ofta får svar som skulle utgöra 0,3% så mäter man nu hellre det som 3 promille. Vad är då ppm? Ppm har inget eget tecken som procent och promille har, utan man skriver endast ppm efter talet. Ppm är precis som procent och promille ett sätt att mäta andelar. Men eftersom ppm är ett nyare påhitt så har man hämtat namnet från engelskan istället för latinet som vi har hämtat procent och promille från. Ppm står för parts per million, vilket vi lite fritt kan översätta till miljondelar. Att räkna med ppm är precis som att räkna med procent och promille, med enda skillnaden att man tänker i miljondelar istället för hundradelar eller tiondelar. Alltså, 1 ppm är detsamma som 1 miljondel. Och precis som man kan välja att ange ett svar i meter eller centimeter eller millimeter, så kan man välja att ge ett svar i antingen procent, promille eller ppm. 1% är ju som vi tidigare sagt detsamma som 10 promille, eftersom det går 10 stycken tusendelar för att vi ska komma upp i en hundradel. Sen ska gå från promille till ppm så måste vi multiplicera talet vi har med 1000. Promille är ju tusendelar och ppm är miljondelar. Och skillnaden mellan 1000 och miljon är ju 1000 gånger. Eftersom 1000 gånger 1000 blir just 1 miljon. Alltså är 10 promille detsamma som 10 000 ppm. Eftersom ppm bara är ett annat sätt att ange andelar så sker beräkningar på samma sätt som vid procent och promille. Vi tar ett exempel. Hur många ppm utgör 4 kronor av 200 000 kronor? Precis som tidigare tar vi delen delat på det hela, där delen är 4 och det hela är 200 000. Detta ger oss 0,00002. Här gäller det att hålla tungan rätt i mun. När vi sedan går från decimalform till ppm så måste vi multiplicera med 1 miljon. Då får vi svaret 20 ppm. Ett sätt att komma fram till samma svar utan en räknare är att arbeta med förlängning. I den här uträkningen har bråket förlängts så att nämnaren blir 1 miljon. Ta gärna och se till så att du följer med i uträkningen. Svaret vi får fram med båda metoderna är att 4 kronor utgör 20 ppm av 200 000 kronor. Ppm används ganska sällan, men det förekommer ibland och speciellt inom kemin när man vill mäta små koncentrationer av ett ämne.
Till exempel motsvarar en vattendroppe i en full bensintank en koncentration på cirka 1 ppm. PPM är också praktiskt att använda för att slippa krångliga decimaltal. Man kan alltså lite förenklat säga att man använder ppm i Norden där svaren annars skulle behöva ges som till exempel 0,0004%. På matteboken.se hittar ni en del genomgångar samt en instruktionsfilm om hur man räknar med promille och ppm. Gå gärna in där. Till sist så vill jag bara påminna er om att ni ska komma ihåg att stämma av så att ni har uppnått föreläsningens samtliga mål.